Per-Ola Ljung, han är en kille på 44 år som kommer från Helsingborg till Örebro. Då. Jag har spelat fotboll och varit involverad i fotbollsvärlden hela mitt liv det som. Så att, Jag hoppas att Jag hoppas kunna fortsätta jobba någonting bra med Örebro. För en vecka sedan var du i Helsingborg. Nu är du huvudtränare för ÖSK. Berätta om resan. Mm, det gick ju väldigt snabbt. Jag slutade jobba på måndagen, och eftermiddagen. På kvällen så pratade jag med Magnus Sköldmark första gången. Och det var en rätt så omtumlande dag så jag bad honom komma tillbaka dagen efter och det gjorde han. Och sen har vi haft samtal sedan dess känns det som. Jag var uppe här och träffade på ÖSKs ledning då, onsdag till torsdag. Och vi bestämde oss någon gång under torsdagen där att vi kör på detta. Mm. Första träningen är på måndag. Hur går ditt arbete till nu fram till måndagen och vad kommer hända på måndag? Mm, det viktigaste nu fram till på måndag och eh, de närmsta tiden här det är ju att eh, jag ska inhämta så mycket information som möjligt om eh, dels staben, dels spelarna och dels om vad, man, vad man har gjort under våren. Här för att, jag tror inte man ska kunna vända allting på ett bräde utan det är viktigt att det, det finns fragment det finns bitar som man har gjort väldigt bra. Eh, sen har resultaten absolut inte varit lyckade under denna våren, det är jag fullt medveten om. Men jag tror ändå att det finns bitar som vi kan fortsätta göra bra kanske förstärka lite grann och sen så ska vi nog hitta lite nya bitar också. Jag har något recept på att vända trenden då? Ja, det finns ju inga genvägar om man trodde det. Är, utan det vi kommer att jobba med och de bitarna, de blocken som vi kommer att prata om, det handlar ju en hel del om vinnarmentaliteten. Det kommer att handla om samarbete, det kommer att handla om struktur, det kommer att handla om att vi måste få fram våra styrkor. Och inte minst kommer det handla om att vi måste kunna skratta och få in lite glädje också. Här. Mm. Hur väl känner du ÖSK som klubb då? Mm. Ja, ÖSK känner jag ju, eftersom jag har varit involverad i elitfotbollen i hela mitt liv. Och det är en klubb med stolta traditioner skulle jag vilja säga. Som har stått för fin fotboll och mycket underhållning under lång, lång tid. Säkert för att det är jättemycket glädje för örebroarna och kubanerna. <går> vad var det han hette? Kubistall, Miroslav Kubistall. Ja. Mm. Så att det finns traditioner och det finns många profiler som har varit i denna, denna klubben. Så att det ska bli en fröjd att få föra detta vidare. Spelarmaterialet idag då, hur väl känner du till det? Mm. Ja, det är samma där, jag kan inte det i detalj alltihopa men jag har ju deltagit i det analysarbetet som vi har haft i Helsingborgs IF när vi skulle spela mot Örebro. Så att jag, jag har en rätt så bra bild för att vi har gjort hyfsade matcher mot Örebro i alla fall. Så att jag, jag känner att jag, Hyfsat bra har jag men detaljerna måste jag få med hjälp av resten av staben. Här. Så mötet med Helsingborg kommer bli spännande för din del förstår jag sen? Ja, men nej, vi behöver inte dramatisera det mer än något annat. Utan vi har ett antal matcher och ett antal uppgifter. Det står tre poäng på spel i varje. Och det enda vi kan garantera är att vi kommer göra allt vad vi kan under matcherna, men också mellan matcherna för att det ska bli så bra som möjligt.